Hej, mitt namn är Ellen Benediktsson och jag ska framföra låten Insomnia. Hej, Kalle Johansson här. Idag så kör jag för din skull. Hej, jag heter Andreas Weisse och jag ska framföra låten Bring Out the Fire. Hej, jag heter Andreas Jonsson och jag kommer framföra låten Living to Die. Hej, jag heter Isa och jag ska framföra låten Don't Stop. Hej, jag heter Kristin Amparo och jag ska sjunga låten I See You. Hej, jag heter Jonen i Fjällgren och min låt heter Mannen Frie. Hela Melodifestivalturnén syntolkas. Mer information på www.syntolkning.nu.